kommer spraya sig. Nej, ja, två gånger vart. Nej, tre. Nu kommer inte spraya på dig. Jag klarar mig. Nej, men du ska ju stå där, får ju hålla dig över. Tryck ordentligt. Eller du kommer spraya på oss. Kolla nu, jag gör. Snurra. Jag spred vatten på mig. Jag fick det på första gången. Ja, du fick en gång. Det här är rätt. Klarar vi? Ja, det är mammas tur. Tre. Jag måste inte skräddra.